Ja, men så där va. Då tänkte jag visa upp Pokémon Snap. New Pokémon Snap till och med. Hej och välkomna till Svampriket och den här New Pokémon Snap. Jag håller på att säga recension och det är tammefinkan inte, men det är åtminstone en quick hit som jag har. Oj, jag har två ställen att åka på. Oh, jag skulle vilja åka hit till den här vulkangrejerna, men ja, allt har ju sin tid. Jag ska då åka till det fjärde stället. Det här ser ju, oh, här har vi ju Florio, börjar vi ju. Sen har vi ju djungeln här och sen har jag nu två nya ställen att åka till. Fan, börja med Sweltering Sands här så får vi se. Vad det finns för några Pokémon där. Det här är ett fantastiskt mysigt spel. Det är verkligen otroligt hur liksom lugnt och skönt det är. Det finns ju viss stress där i att man vill ha ett visst kort. Man vet att det snart kommer då. Och visa. Nu vill jag ta en till. Okej, får vi se. Man vill ju ha Pokémonen så stora som möjligt i bild. Och man vill ha dem helst göra att de gör någon speciell pås. Man har 72 bilder kanske per expedition. Nu ska vi se, vi kastar lite äpplen här. Om vi ser om han lyckas, om vi kommer så långt så han hittar något äpple. Där, nu då, kom igen då. Yes, Heliolisk kände jag inte igen. Det är mycket, mycket Pokémon. Den här ser inte det ser ut som en Super Mario-fiende. Det var inte en Pokémon jag kände igen faktiskt. Just det, så jag skannar lite också för att se. Oj, oj, hopp. Oj, det där kändes ju kul. Som en rolig bild. Den vill man ju... den vill man ha i sitt bibliotek. Ska vi se. Dubbelägg. Just det, man ska kasta... Nej! Just det. På varje bana finns det sådana ljusbollar som man måste hitta. Och jag har inte hittat dem på den här banan eftersom det är första gången jag åker hit. Så det tror jag att man måste... Om jag har förstått det rätt så måste man på natten skanna... Den här Crystal Blue, så ska man ta kort på den. Och har man gjort det så kan man typ... om jag fattar rätt så kan de typ göra de här bollarna. Det här var inte en toppenkul bana att titta på. Det är liksom inte jätte... det finns inte direkt fantastiskt mycket att titta på. Vi hoppas det är roligare här. Oh, där stod det något. Middle form. Vad fan betyder det? Mandibuzz. Okay. Nej, kom inte så långt. Där, Hippotvån. Oj, vad är det då? Horchic. Yes. Fanns det något i mitten där? Någon som ligger och sover. Det var samma som innan. Lite högre. Kom igen. Nej, han vill inte. Vad röva idag. Något spännande. Massa som flyger, men inte som att jag kände var direkt. Jävlar, såg tvärhöga ut. This mofo has smoked som kul. Okej, Butterfree? Nej, det var inte. Det var Vivillon. Okej, nu finns det mer att skanna här då. Då ska vi följa pilen. Där. Oh, där kommer man ju, måste man ju kunna åka sen. Vi måste ju få åka in där sen. En annan gång. Och man kan få, när man tar de här bilderna så kan man få ett till fyra kan man få i rating då för bilden. Oh, nej men hör, sluta. Det där måste vara, det här. Okej, om inte där, om jag inte får en full jävla pot för den bilden, då måste vi göra något fel. Something's buried in the sand. Okej, skett väl handen. Ett äpple. Ett äpple då. Ät en äpple nu.
Eller? Så, det var en ny paus. Här är en pincer, det ser jag att det är en pincer där nere. Men nej. Nej, han är inte med. Det finns säkert något sätt att få upp den. Sådär, då var den banan slut. Och så här är spelet. Man åker på sin expedition. Och sen så har man gjort den och så kommer man hit till labbet. Där professor Mirror berättar hur bra eller dålig man var på att ta kort. Massor med nya. William hade jag tydligen tagit kort på förut. Oh, kolla! 4 stjärnor ändå, va? Det är ju inte en toppenbild. Det är inte värd 4 stjärnor den bilden. Den där kan väl... Den kan väl tyckas vara okej. 2 stjärnor. Den där tar vi då. Men det är bara... Ska vi se. Också 2. Ah, ja, helt okej. Den här tycker jag... Ja, kanske inte så snart ändå. 3 stjärnor. Det är säkert båsen som är cool. Här, den här har jag ju sen förut. Gissning, den bilden till höger del, vänster där, den har jag tagit innan. Ah, ja, vi testar väl. Här har vi den Crystal Bloom. 3 stjärnor i alla fall. Den, ja, jag tycker den var skithäftig. 1 stjärna. Nåväl. Kör professor. Sjöj. Se vad han tycker. Skorpup. Den där var en ganska bra bild ändå. Speciellt... Men jag tycker väl kanske inte att den... Det är ju... Ja. Det är inte jag som väljer. Men fine. Det här är väl kanske... Jag tycker en bättre bild. Men jag fick 2 stjärnor för den i alla fall. Jag tror att när man kastar... När man kastar äpplen till dem så blir det typ inte högre än 2. Det var ju en bra bild. Och den fick jag 2 stjärnor för. Ändå ganska mycket poäng. 4000 är så mycket poäng för en bild. Den här kan jag inte få mycket för. Det är högst tveksam till. Ja, precis. 2-2. Väldigt många som på grund av att jag inte kände igen på den här banan. Det gäller ju för sig alla banor. Hur många, undrar hur många Pokémon det finns nu. Det finns ju så här tusentals. Jag kan ju bara de första. Ja, så det här är ju bättre. Undrar vad den betydde att den var i... Det var det som stod att den var... middel någonting. Då när vi åker här på natten, då kommer den säkert känna. Det här var väl utan tvekan den bästa bilden jag tog på, tycker jag. Det tyckte han också om man i alla fall ser till poängen. I would have never guessed. It was your first trip. Mm. Så, return to camp. Jag tänker mig att jag skulle åtminstone... Ja, men det visste jag. Jag tänker mig väl att jag skulle vilja ha... Om jag ska köra första banan eller om jag ska köra andra banan. Jag tror vi kör andra banan. Det blir lite roligare. Plus att jag är väldigt nyfiken på... ganska säker på att jag på den här skulle kunna hitta en annan väg också. Precis som du såg att det fanns en grotta där, så finns en grotta på den här banan också. Den här är mycket svårare än den första och den här tredje banan, tycker jag. Det är mycket, mycket mer grejer att hålla reda på. Oh, en ny. I have a feeling you'll see something new. Ja. Jag skulle ju vilja... Kan man få vända sig då? Vänd dig om. Upp. Nej, fuck. Ibland blir man ju störd på hur långsam den här är. Men... Nej, skit inte då. En nytt. Ja, det är Arbok där borta. Om jag minns rätt. Det är ens... Ändå... Får man väl ändå se som en... Åh, nej, fuck. Okej. Okay. Mm. Men det var jag ganska nöjd med. Det får jag ändå säga. Det där har jag inte fattat. Där ska jag göra någonting. Men jag fattar inte vad. Här var de här... Oop. Fuck me.
Lite till. Alltså, det där var väl en bra bild. Där ligger han och sover. Någon jävel som jag alltid missar. Glömmer bort. Du, Arbok. Kommer jag köra över svansen på? Vad gör han, tror du? Nej, en till sån. Inte helt i frame. Varför stannar du? Okej, nu var det nog mer här. Skanna. Men det visste jag. Den här har jag redan tagit kort på. Oj, vad många Pokémon. Jag tror inte att jag kommer få några poäng för dem. Ett äpple. Ett äpple. Ja, vi får se. Det är ju konstigt. Man tänker att man skulle vilja ha med ansiktet. Men det är ju bara... Så, det är så här, någon sorts mänsklighetsgrej. För att fan, hela djuren är väl... Djurens röv är väl lika mycket värt som dens ansikte? Ja, nej. Ingen är. Men nu kommer jag till... Här borta finns det en grotta. Här är det ju också någonting. Där inne. Där är det något. Fuck. Okej, okay. Nästa gång. Kom ihåg att jag var där nästa gång. Där har vi en Magikarp. Som jag tagit kort på massor av gånger. Här nere. Dit vill man ju åka. Men det är väl så att man måste hitta på. Jag tror jag gissar att det är så att man måste bara köra banan tillräckligt många gånger. För att levla. Här finns det en... Här någonstans finns det en jävla Pokémon som jag har missat att ta kort på flera gånger. Men jag hittar den ju aldrig. Det är någon sån liten än. Och jag har massor där. Beautifly. Inte ett kanske mest intressanta namnet på en Pokémon. Nej, det var bara en sån jävla hackspett. Hej, nej! Det var en där... Pokémon. De vill inte ha ägg. Eller äpple, men nej. De vill... En liten! Åh! Okej. Okay. Det där var ändå... Det var en snygg bild. Åh! Fan, nej. Hoppas att de... Så att de uppskattar mitt yrkeskunnande här. För den här jävla bilden var ju fantastisk. Okej. Jag tar den jävla bilden. Sista blommor. Det vet jag väl. Oh! Det där var ju en ny post tror jag. Okej. Spännande. Det var också en ny post. Fan. Jag kommer kasta... Ska vi se om man kallar till. Det är bara, han bara, fuck you. Inte ha ditt jävla äpple. Exakt som en riktig katt. Titta, här kommer vi komma ut då. 100%. Jag har inte hittat... någon sån extra vända än. Men det fanns i originalet, så det borde ju finnas där. Det här är verkligen extremt mycket som... originalet. Och ja, har man spelat det så vet man väl, då vet man vad man får, så att säga. Och ja, men jag älskar det ändå. Tre, var det den? Var det den snyggaste bilden? Jag har en bild med tre stjärnor redan, så att då tar jag en med två. Där har vi det bra. Ipom. Har jag 1, 2. Ja. Gissningsvis inte bättre, men... Har jag... Hallå! Fan vad piss. Jag är för bra på att ta bilder. När man ser på bilderna så är det 1, 2, 3. Då har jag bara 3 där. Tråkigt. 1, 2, 3. Och ingen 4. Ja, men det är rimligt. Det var inga toppenbilder här. Det tycker jag inte. Quagsire.
fan, jag kunde inte fått en bild på två. Om den här bilden. Ja, nej. Får vi se. Jan Mega. Det är också inte en jättebra bild. Men vi får se. Hooper. Tre. Nej. Var inte ens. Ursäkta. Var är bilden han hoppar? Fan vad snålt. Besvikelsen. Ja. Ska vi ta den, den eller den? Den tar vi. Jag är riktigt besviken vart jag är. Nej, det var inte bättre. Ja. Det var Agent Rubin sen, ja. Besviken. Besviken vart jag nu. Men djungelbanan, inte toppen kul. Det var så här för instängt. Jag vill ha lite mera vidder. Men den var i alla fall nästan snart en riktigt bra bild sen. Okej, bättre. Åh, jävlar. Okej, nej, inte bättre. Nej. Men vänta nu. Vad olika. Det är silver och det är brons. Alltså, jag fattar. Vad är liksom, hur vet man? Okej, ja, det är bättre. Ja, inte riktigt lika bra, men den här tror jag, ja precis. Den är bättre, men den är fortfarande brons. Okej. Man får bara ha en bild av varje. Oj. Okej, den var ju... ja, oj! Okej. Så att nu fick jag ju då alltså... diamantstjärnor. Ja. Så det är inte nog med att man ska ha olika många stjärnor. Man ska också ha... Det är ju alltså en guldstjärna på den. Alltså, den är typ perfekt etta. Alltså... Mer size. Jo, ta med fan. Den är bättre. Ja, okej. Okay. Kan ju tycka att den han sover i brädet bättre, men... Men det tyckte inte om. Nåväl. Där är ju den jävla bilden han hoppar. Nej, besviken. Ja, det får ju mer poäng i alla fall. Nej, det fick jag inte alltid. Kolla, det var placement där. Background också. Yes. Nej. Sparar vi. Ja, just det. Ja. Jo, men titta, placement. Den var lite bättre. Men den var ju diamant på den. Vill jag inte ha den då? För det där är bara en silver, eller hur? Det kanske är fem. Hooper. Just det, jag fick tre stjärnor. Men det är ju inte jättebra. Nej, bra. Ja, nej, den vill vi ju såklart inte byta ut. Tror inte att jag kommer komma upp i... Nej, precis. Det är väl nog fan. Och många grejer måste jag hålla. Det, man kanske måste ha lite mer koll på det här. Vi ska se. Man får... Här uppe. Tror du kan bli på Y. Art in flight. Have you ever seen a flock of swans take flight? You should definitely try to get a photo of this stunning sight. Okej, okay, men då jag försöker på där då, för då och då är det en liten den där bilden då såg det ut att vara Florio och så kör vi night. Det är den första banan. Kör den också, den kan vi vara klara. Då ska jag försöka ta kort på svanarna till höger är de när vattnet kommer. Och när, alltså ta kort på dem när de då. Här har vi två rövar. Här har vi Pichu. Vet jag. Här är Pichu. Stanna upp. Oj, varför? Oj, undrar varför jag har en massa vad man säger för. Massa bufflar. Dodrio. Nej, jag tar flera. Okej, men jag vet nog lite mer nu än vad jag visste senast jag var här. Oj. Det var en sån jävla Tangrowth, ja. Precis. Oj, what? Jag ska försöka ta kort på den här uppe.
Okej, okay. Sådär. Här borta. Carterby? Den tror jag inte jag tagit upp på innan. Undrar om jag fick bild på nu när de blev rädda för någonting. Oh, Pinsy! Det där var väl en jävla toppenbild. Ingen kan tycka någonting annat. Okej, okay, nu till höger här så ska vi försöka ha koll på vattnet. Okej, okay, det var inte direkt... Men inte take flight då. Det måste ha varit natt. Okej. Okay. Men hallå, ni ska flyga. Nu vaknar han upp. Nej. Nej, besviker jag nu att de inte flyger. Okej, okay, men det där var fan snygga bilder i alla fall. Okay. Mm-hmm. Ja, jag måste hit igen i alla fall och ta kort på de där svanarna. Okej, okay. Det var en ny Pokémon. Det var bra. Oj, den har tagit sig på mig. Not bad. Okej, okay. Nu har jag bara 9 bilder kvar. Ska vi se om jag sparar dem lite till. Se om vi får något. Jag vet, det finns... Jag har inte tagit någon sån... Det där var en ganska kombibild. Jag har inte fått någon riktigt bra sån innan, så det kan vara... Det kan jag känna mig nöjd med. Jag tror det är första gången, om jag tar... fyra till så tror jag det första gången jag faktiskt tagit slut. Var det? Nej, det var inte. Det var första gången jag tog slut på bilder, tror jag. Nu kastar jag sådana här ljusskensbollar också. Några nya då. Här har vi Bidoof. 1 och 2. Ja, den där är ju inte bättre. Den skiter vi. Ja, den kan ju skulle ju kunna vara bättre. Tråkigt. Ja. Jag tror inte att den är bättre. Det här var ju märkligt att inte fick någon bättre bild. Eller att den inte tyckte den var bättre. Jag tyckte den var bra. Ja, den är ju utan tvekan. Okej, men en 3 i alla fall. Det var ju nice. Kul. Sylveon. 2 bara. Ja, ta den. Kändes ändå helt okej. Okay. Oj, vilka dåliga bilder. De tyckte jag var. Jag kan ändå tycka att liggandes på en annan och sova. Ja, jag var långt ifrån. Det gillades inte. Ja, samma sak här. Nåväl. Ja, men jag har faktiskt inga 2 år. Vi tar den. Den var väl ändå
helt okej. Skiter vi i... Kumbi, den här måste vi ha. Ja, ja. Center i alla fall. Boom. Det kör vi på. Men det var mycket bättre. Skönt. Silver. Japp. Nice work. Okej. Okay. Inte bättre. Nej. Nice work. Okej, okay, då. No. Lite bättre än det. Nej, det var en toppenbild. Det kan ju ingen tycka illa om. Guld. I'll take it. Den här. Om inte jag får... hur mycket? 200 på post bara. Fan vad snart. Kunde jag inte ha fått 43 poäng till. Hepp. Den tyckte jag inte var så bra. Jag tyckte den var jätte. Okej. Okay. Men fortfarande bara en. Nice work. Ja, en ny va? Sylveon. Undrar om det är en IV. Nej, det kan inte vara. Det verkar vara. Nice work. Oj, 2000 poäng precise. Nice. Okej, okay. Får vi se om jag levlar. Nej, det kommer jag inte göra. Helvete vad många poäng level 2 bort. Det måste... Åh, oh, gud, jag blir lite så... Måste jag köra den här så många gånger? Borde kunna få... Ja, mer om detta i podden nästa vecka, alltså på onsdag. Då har jag hårdkört det här och kan berätta ordentliga intryck. Men så här är det i spelet. Hur mysigt som helst och kul och verkligen jätteroligt att hitta alla de här vinklarna och hur man gör det. Det känns väldigt mycket som ett pusselspel. Ja, nej. Toppen. Hej då!